Hej, jag heter Henrik och jobbar på Ikon Bostad. Jag vill jobba med dig som älskar att förfina processer och som vill vara med och utveckla vårt byggsystem. Det är bra om du är påhittig och har ett intresse för miljöfrågor. Hos oss på Ikano kör vi schyssta villkor och schysst kaffe. Ansök nu på ikanobostad.se.